Då ska vi se här. Av de som deltog i undersökningen var 25% från Sverige. Hur många personer från Sverige svarade att de var stressade varje dag? Så det första vi gör är att räkna ut antal från Sverige. Och då har jag det här då, antalet som svarade. Och vi vet att 25 av de som deltog var från Sverige. Så jag har 2040. Och så sen ska jag ta 25 av det. Jag multiplicerar då alltså med 0,25. Så 2040 gånger 0,25. Det är lika med 500 10 stycken. Så antalet från Sverige, de är 510. Och av de här 510 så var det 43% som var stressade varje dag. Så jag tar 510 Multiplicerat med 0,43 Och då får jag 219,3 så det betyder att det är ungefär då 219 stycken. Så svar. 219 personer. Ehm, från Sverige. Så att det var stressade varje dag